Ja, nu är jag på väg in i Helvetesbrännans naturreservat. Här i Jämtland. Ett stort väglöst vildmarksområde. Och just nu så följer jag en liten smal stig här. Som är markerad med blå färg. En led. Men det är väldigt blött. Det är tid på säsongen. För några veckor sedan så var det ett par meter snö här. Kan man inte tro för sig. Men som sagt, väldigt blött. Man får klafsa runt här ganska mycket. Hur som helst så är jag på väg ner till en sjö nu. Där ska jag slå läger, tänkte jag. Det blir väl 2 dagar i det här naturreservatet. Spännande. Som sagt, väldigt blött. Helvetesbrännan ligger nordväst om Ånge på båda sidor om länsgränsen. Det är ett väglöst vildmarksartat skogsområde på drygt 3000 hektar. Skogen domineras av äldre brandpräglad tallskog där träden bitvis står glest. Rasbranter, blockfält, myrar och småkärnar ger reservatet omväxling men försvårar framkomligheten. Ett markerat stigsystem leder besökaren till fiskrika sjöar och vackra vyer. Här finns också olåsta ödemarkstugor och färdighuggen ved som är fritt att utnyttja. Detta gör att man faktiskt kan lämna tältet hemma och färdas med lätt packning genom området. Och det var just det som var min plan på den här turen. Jag startade i södra delen av naturreservatet och gjorde en rundvandring med naturliga stopp vid de fina kärnarna. 2 dagar med omväxlande vandring och övernattning i stuga. En perfekt helgtur för alla som har rätt utrustning och någorlunda grundkondition. Det var ju trevligt. Sängar och bord och ett nödkit här också. Ved. Sjukvårdsväska. Det är bra. Lite kamin. Trevligt. Fuktig granskog nu. Här är stigen. Väldigt svårvandrad. Det är knappt någon stig här. Där har vi varit framme. Vassa tänder. Det är brantare och brantare här. Här
ringla stigen fram över stock och sten. Det verkar inte vara så många människor som går på de här stigarna. De är knappt upptrampade. Jag gillar att den är smal. Och lite utmanande. Här uppe har skogen spår efter gamla skogsbränder. Flera träd här som är brunnit. Bara ut så här och vandra en helg är inte bara avkopplande. Det är faktiskt bra träning också. Bra komplement till den här övriga träningen. Om man kanske är ute och springer eller gymmar. Kan man vara ute och gå i skogen någon gång i veckan. Här kan ni testa. Bara gå ut i skogen och sätta sig på en trädstam så här, eller en stubbe. Och bara lyssna, var helt tyst. I en halvtimme, en timme. Det är gott för själen. Testa det. Det var lite kul. Kan man söka skydd om det är dåligt väder. Skulle till och med kunna övernatta här. Och precis plats. Häftigt med sina naturliga skydd. Här är en stenmurkla. Svamptokig, jag gillar att plocka den här. Men den är giftig som tusan om man äter den rå. Thank you.
fint. Skönt att få lite skugga. Det är stekat ute nu. Här ska jag passa på att såga lite utrustning här. Mina skor. De är... jag är besviken. Jag trodde verkligen på de här först, men jag inser nu att de här inte alls är anpassade efter våra nordiska förhållanden. Det är alltså en känga från Arcteryx. Jag har faktiskt glömt bort vad den heter. Men det speciella med den här är att det är en skalkänga med löstagbar innersko. Med Gore-Tex. Så man kan använda de här separat. Och tanken är väldigt god. Det är bara att de håller inte tätt. Och de är inte luftiga. Och de torkar inte snabbare. Och de blir jättesunkiga. Och den här lukten, den försvinner inte, även fast innerskorna har torkat. Men jag har använt den så länge nu så att jag kan ärligt säga vad jag tycker. Fötterna blir svampiga. Då var man uppe vid Knipkärnan, mitt i hjärtat av Helvetesbrännans naturreservat. Här är det lugnt och stilla kan jag säga. Solen håller på att gå ner nu. De här stigarna är, även fast de är markerade, så är de ganska krävande att gå på. Terrängen här är starkt kuperad, blockrik. Och det är ganska blött så här års. Så det ska man tänka på. Så det är lätt packning skulle jag rekommendera. Och vill man röra sig utanför stigsystemet så får man räkna med att man inte tar så långt på en dag. Och jag skulle nog lämna tältet hemma och satsa på hammock istället. För att det finns i princip inga plana ytor här. Man får i alla fall leta ordentligt. Men jättefint. Riktigt härligt vildmarksområde. Och efter den här markerade stigen då, så vid de här sjöarna så ligger det ju såna här superfina ödemarkstugor som är olåsta som man kan utnyttja. De är jättefina. Och det finns färdighuggen ved. Så det är perfekt om man bara ska upp över en natt eller två. Kan man utnyttja dem. Det slog mig faktiskt när jag körde upp hit, så när man börjar närma sig det här området så dyker upp en del
ogästvänliga namn på platserna runt omkring här. Först har vi då Helvetesbrännan. Och jag förstår varför man har gett det namnet, för att det här området är ju då som sagt, det är brandpräglat. Det har brunnit på många platser här i skogarna genom tiderna. Terrängen är starkt kuperad, blockig. Men lite längre norrut här så ligger ett område som heter Mordviken. Och strax söder om den så ligger Bensjön. Och då undrar man ju, vad är det som har hänt här egentligen? Är det någon som kollar på filmen nu här så, som kan historien, så får ni gärna berätta den för mig. Skicka ett mejl eller kommentera här på videoklippet. Så var kul att veta. Nu ska jag bara sitta upp här och njuta av elden och se hur mörkret lägger sig. Dricka lite mer öl. Lite kaffe kanske jag ska göra. Sen ska jag gå in och göra ordning stugan för natten. Det är för lyxigt där. Sova inomhus. Jag har läst boken här lite grann. Här har vi en. Två tanter i sina bästa år tog sig hit utrustade med en påse bilar, snus och en vattenflaska och två paket russin. Karin Hanning, Västerböle och Kristin Nordlund, Sundsvall. Den här har vi också från Elisabeth, Kristoffer och Karin. Vi ångrar ingenting. Vi ångrar att vi eldade då kaminen inte är helt tät. Skitvarmt. Tack för att ni tar hand om stugorna så vi kan komma hit och dricka plunta med Lafroy och inhalera naturen. Hobbs, leta inte hjortron. Det finns inga. Smiley. Detta är en oförglömlig plats. Så vacker och fridfull. Det är första gången, men verkligen inte den sista, som jag sover över i skogen. Vilken tur att dessa stugor finns. Vi måste vara försiktiga med dem så att de får sprida glädje till många, många fler. Skogen Roots. Matfors och Polen. Det är kul. Nej, nu ska jag gå och lägga mig.